Så du är faktiskt den enda av alla vårens föreläsare som har föreläst för oss en gång tidigare. Så välkommen tillbaka får jag säga då. Tack. Tack. Jag Och kommer knappt inte ens ihåg det. jag kommer ihåg det, de fler kommer ihåg det. Mm. Och du började, naturligtvis är uppvaknandet gått hela tiden, men det som står på din hemsida det är nästan 20 år sedan. I 20 år har du levt det här livet. Vill du berätta lite hur det började? Ja, ja. Det började ju i Sverige där jag bodde. Och jag ska försöka prata svenska. Som sagt så har jag varit på den här resan under 20 år, mer eller mindre, och pratat mest engelska. Så min svenska uh, är lite ringrostig. Orden ligger väldigt långt bakåt i minnet. Så. Men ja, det började under 2005. Alltså det började tidigare, men jag hade kursen kom in i mitt liv under 2005. Och det var väldigt, väldigt kraftfullt för mig att få en kurs i mirakler in i mitt liv. För jag har varit med i kristna sammanhang. Jag var i en evangelisk rörelse när jag växte upp. Så det ordet som kommer igenom i kursen är så klargörande, så starkt för mig. Och under den tiden när jag when I lived there in Sweden and struggled a bit in my life, I may shift to English because it flows better. Is that okay for everybody? Okay, cool. Yeah, it just answered all my questions so beautifully, and explained salvation, and explained God, and explained Spirit, Jesus, all of it. So it's very, very helpful, and it was so strong. Det var så starkt att jag kände att jag måste leva det här. Jag måste följa det här fullt ut. Jag vill ha tillit till Gud. Jag vill inte ha den här världen. Jag vill inte ha ett jobb. Jag vill inte fokusera på min framtid. Jag vill veta vem jag är. Och den bönen var så stark att så jag slutade allting. Jag lämnade universitetet, psykologlinjen. Jag lämnade vänner, familj. Och så började jag bara läsa kursen varje dag och meditera och be. Det var som att mitt hjärta skrek ut en bön för helande, för att bli visad vägen, för att se vad är min väg. Efter 3 månader, först så var jag väldigt rädd eftersom jag slutade i universitetet. Alltså det var ju min framtid. Pengar är ju den här stora idolen i den här världen. Folk blir galna omkring pengar. Så den känslan av att jag inte ville lita på pengar eller framtiden ledde mig in i den här bönen. Och efter ungefär 3 månader, det var som att jag varje dag satt på golvet i mitt hus, bad och var i meditation. Och sen efter 3 månader så fick jag en inbjudan att åka till Amerika. Och det var intressant. Det var inte i kursens regi. Det var en transcendental meditation. För det var något som jag hade gjort tidigare i mitt liv. Transcendental meditation. Så jag fick en inbjudan att åka till Fairfield, Iowa för en meditationssamling under 1 år. De ville samla 2000 kvinnor och 2000 män från hela världen, från olika länder, för att meditera i 2 golden domes, 2 stora
byggnader som de hade gjort. Och så jag kände det så starkt. Men under den här tiden så jag var också en mamma. Jag hade en son. Jag har en son. Och han var bara 10 år när det här hände. Den här inbjudan kom till mig. Och jag kände att det här är omöjligt. Det här är helt omöjligt. Jag kan inte lämna honom. Jag kan inte resa bort så länge från honom. Så jag kände mig väldigt förvirrad, confused. Och så jag sa till Gud, nej, det här funkar inte. Jag kan inte resa, kan inte lämna honom. Men samtidigt så kände jag att det var ingenting annat som jag ville eller kunde göra. Jag ville resa. Så det var väldigt förvirrat i mitt sinne. Men en dag så sa jag bara, nej, men jag kan inte. Jag gör inte. Jag satt där på min säng i mitt hus. Satt under flera timmar. Och jag kände mig väldigt tom. Kändes meningslöst. Och någon tag där på eftermiddagen så kände jag att någonting hände. Det var som att en närvaro plötsligt var där. En stark närvaro som bar kärlek. Det bara öste över mig, kärlek. Och jag tänkte, vad är det nu som händer? Och så var det 2 stora ljusvarelser där. Alltså de var bortom kroppens varseblivning. Men uttrycket i dem var att de var väldiga. De var enorma. Och de var ljus och de var kärlek. Och de var mina föräldrar i sitt sanna tillstånd. Det var ingenting från mina gjorde föräldrar som fanns i dem, men det var kärnan i dem var mina föräldrar. Och de började förmedla ett budskap till mig direkt, väldigt direkt. Jag behövde inte vänta, jag behövde inte fråga. Det var en väldigt direkt kommunikation som varade. Det var bortom tid. Det var en direkt och de svarade mina frågor och det var bara den här underbara upplevelsen att vara ett med sanningen, verkligen. Och de var där så länge de behövde. Mot slutet så sa de till mig, Jenny, vi är tacksamma att du ska ta den här resan. Du ska ta den här resan. Och vi är så tacksamma. Och sen var de borta. Och där var jag. Jag tänkte, vad hände? Vad var det här? Och jag kände att, wow. Det här är sanning. Jag ska åka till USA. Jag ska ta den här resan. De är med mig. Jag vet vad jag gör. Det spelar ingen roll vad någon säger eller tycker. Jag måste följa det här. Och sen tänkte jag lite grann på vad mitt tillstånd. Så det tillstånd som jag upplevde tillsammans med dem var ju ett sant tillstånd. Bortom perception, varseblivning, bortom tid och rum. Och det var en upplevelse som var mer verklig. Det här känns starkt att man förstår eller tar in. Det var mer verkligt än någonting jag hade upplevt tidigare. Det var mer verkligt än den här världen. Och då insåg jag att den här resan måste jag ta. För jag vill vara i verkligheten. Jag vill inte vara i drömmen.
Och det är mycket i drömmen som jag behöver göra ogjort. Det är mycket i drömmen jag behöver förlåta. Jag har många layers in my mind som jag behöver titta på, som jag behöver ge upp och transcendent meditation. Så jag sa ja. Och folk omkring mig var upprörda, de var arga och de sa, vad gör du? Ska du gå vara med i en sekt? Vad är det du ska göra? Gör inte det här. Du har ju ansvar för din son. Och de var väldigt upprörda och jag var bara lugn. Jag bara sa, nej det är okej. Jag ska göra det här. Min son har det gott. Han bor hos sin pappa. Allt är okej. Vi kan ha tillit. Jag ska göra det här. Så det var min första stora upplevelse. Och sen var det mycket som hände efter det. Precis. Sen levde du med David Hoffmeisters community i många, många år. Och sen lämnade du den och nu bor du i Spanien. Ja. Ja. Ja, nu bor Är jag det en community där? Ja, Mm. vi har en liten retreat center community. Vi är i början och vi vet inte hur det ska... vi känner oss väldigt vägledda att vara här. Men det är fortfarande i början. Ja. Spännande. Och det tema du valde för den här träffen var uppvaknande i påskens tid. Berätta mer. Yeah. Yeah. Maybe I will start in English just because it feels easier. Maybe I will just lead us into a state here, a prayer for this. And we can all just take a deep breath, feel that we are here, relax. Den helige Ande är här med oss, väldigt närvarande. Påsken, Easter time, is just something on the timeline. Uppvaknande sker när vi är redo för det. Vaknandet sker när vi är redo. När sinnet är redo så vaknar man. Och vi kan se påsken som en symbol för uppvaknande. Vi kanske är trötta på historien om Jesus, om korset och hur han led. Vilket han ju inte gjorde. Men det här är ju så som största delen av världen tror, att Jesus led för våra synder. Och det är så tungt och så ledsamt. Och det är ju idag. Igår faktiskt så hade vi en Zoom-session. Barrett höll den och kvinna sa, ja imorgon är ju korsfästelsen. Imorgon är korsfästelsen. Och då tänkte jag, det var ju verkligen så jag levde i det förflutna. Den här påskveckan, när jag var i den här evangeliska traditionen. Då var det så ledsamt. För det var en dag som var korsfästelsen. Sen var det en dag som han led på korset. Sen är det en dag för uppvaknande. Men allt det är... The word that comes to my mind is actually bullshit. It is a distorted idea. It's a sad story. It's a little sad story. And we are here in this world to wake up from sad stories. So therefore we can use Easter to look at our mind. We can see where we have places of sorrow and suffering.
and lift it up for healing, for release. Jesus säger i kursen, hur skulle jag kunna ha lidit på korset när jag inte tror på lidande? Och han säger han klargör så många saker. Och han trodde inte heller att han var hans kropp. Så det är den resa vi alla är på här, i den här världen. Det är det som jag upplevde när jag upplevde de här ljusvarelserna. Det var att jag är inte min kropp. Jag är inte den här varelsen. Men för att uppleva det fullt ut så behöver vi förlåta allting. Det är ingenting utanför oss som gör någon skada eller påverkar oss på något sätt. Så allt som vi varse blir, allt som vi upplever är för oss att se. Och se och lämna över. Se om det är någonting som plågar oss i det. Då kan vi gå in och bjuda in den helige ande för det helande. Och uppvaknandet, det är det som det hela handlar om. Jesus sa också i kursen, och det är hans budskap hela tiden, vare sig vi läser kursen eller inte, att fokusera på uppvaknandet. Sluta fokusera på det ruttnande korset. Sluta fokusera på död och elände. Fokusera på ditt uppvaknande. Och då fira att vi kan vakna upp till verkligheten. Och det han gjorde var ju att han transcenderade, låter det rätt på svenska, transcenderade kroppen. Ja. Han såg ju igenom den här falska identiteten som utgör kroppen. Han gick ju runt på jorden och han hade sina egna lektioner, sitt eget helande först. Sen när han var helad så kunde han ju uttrycka det och hjälpa andra. Tills han var redo att lämna kroppen helt. Och vi är inte här för att döma hur det såg ut. Så det såg ju eländigt ut med korset och allt det. Och han kallade det the last useless journey. Den sista meningslösa resan till korset. Och det är där han bjuder in oss att vi kan vara klara med den här meningslösa resan. Och vakna upp istället. Att hitta de här platserna i oss där vi har held on, where we have held to, som vi har kontrollerat någonting inne i oss, i vårt sinne, och lösa upp det. Mm. Hur ser det ut i ditt vardagsliv att fokusera på uppvaknandet på det sättet? Ingen dag är den andra lik. För att fokusera på det hela tiden betyder det att lämna över ritualer, habits. Och så varje dag spenderar jag i bön. Och många dagar så är det inte mycket som händer. Utan det är bön. Det är mycket som händer i bönen. Det är mycket som händer i sinnet. Så ibland så kommer jag in i ett högre tillstånd där jag känner att jag är bortom världen. Och andra dagar så ser det ut som mycket kommunikation. Att vi har möten här med vår grupp eller kommunikation via internet. Så ingen dag är den andra lik. Men
här i våran grupp så har vi har en morgonsamling där vi kommer samman och mediterar, läser lektionen för dagen och går in i lektionen, går in i upplevelsen och tittar på vad som är i sinnet så att vi kan frigöra oss från vad som no longer serves. Så där gör vi först på morgonen. Och sen ser det olika ut beroende på vad som är kallat för. So what's called for every day. Så uppstår det fortfarande lidande för dig och smärta? Eller är det helt transcenderat? For me, there have been, in my life, there has been a lot of pain, suffering and pain in a way, because I've learned that we store memories in us, in seemingly in our bodies. And if they're not like fearful memories, scary memories, they can be so traumatizing that we can have chronic pains and issues. And for me, for many years, I had migraines, and they were very painful, very, very difficult to go through. And they have diminished to be almost nothing left at times when it happens. But at those times, it's even a deeper prayer for me. It's a time for even deeper prayer. And if I become very, very present, there is no suffering. But yeah, for me, I had some quite intense things to deal with from my life. So the physical suffering came from that. I have found out, I have discovered it through this inner looking through. Yeah. Om jag förstår det rätt så kan det hända fortfarande, men att du är väldigt tränad i att gå in i bön. Yeah. Och att du snabbt transcenderar upplevelsen av smärta. Yeah. Yeah, I feel like I've gone through so many stages. And you know, he talks about a ladder in the course, like we're going up on a ladder until there are no more steps left. Then God takes the last step. And I feel like there have been those steps where there have been huge shifts in my consciousness. And each time there has been a change and maybe I look differently at the pain, but yeah, it has been there for many years. Yeah, but it's much shorter intervals. I mean, it lasts much shorter. Yeah. And I also see it not as a problem. I see it as part of my awakening. Alltså allt är uppvaknande. Yeah. Yeah. Jag har haft upplevelser som är återkommande och mer frekventa. Det känns som att den här verkligheten krackelerar. Jag tänker att det liknar lite det du beskriver, att det finns den här andra sanna verkligheten och den här håller på att krackelera, men det är väldigt konstigt. Det är det enda ord jag får liksom upp, det är så konstigt. Och det är så konstigt att vara i en kropp och det är så konstigt med den här
illusionen. Och det känns verkligen som att det krackelerar. Jag har hört fler i gruppen som har liknande upplevelser. Jag tänkte om du kan prata lite kring det på något sätt. Ge oss lite klarhet. Yeah, yeah, yeah. It is crackling. And it can feel very, very strange to start to wake up, to start to realize that I am not this body, but what am I? And how is it? And how can I reach true communication? Jesus says we are communication devices. And the body is a communication device. That's all it is. He's saying all it is to be used for is communication. And when we realize that, we want to communicate, and that's not just with words. We communicate with our mind all the time. And it's a beautiful communication going on. And when we become aware of it, that's the purpose, to become aware of this beautiful, profound communication or communion that is going on all the time. When we're not aware of it, we struggle. We are lost. And we think we are those little persons that are so tiny and small and try to figure everything out. But we can start to use our vessel as a communication device through prayer. And like you're doing, Anna, you're arranging those beautiful meetings. And I see in your schedule, you offer so much every day and space for people to come together. And that's really beautiful. That's really a way to start communicating. And yeah, att verkligheten krackelerar, som du säger. It can be a confusing time when you go through that, because you start to kind of loosen from the illusion. You've started to loosen up from the role you used to play, from this solid person you used to be. And when you start to loosen up from that, yeah, it's like the dream feels more like a dream. Like the world feels more like a dream. And it can feel very weird, like you say, you know. But a beautiful thing is that these steps are so supported by spirit. So it can feel like we are lost on an ocean. Like we don't know who we are, we don't know what we are, we don't know what's happening. And then suddenly something solid comes in, like an experience of, oh, I am connected to spirit. I am connected to my brothers and sisters. I'm connected to God. Sometimes we have those experiences of being more connected, and then that lifts us, you know, for a while until again, you know, there's time for something more to be revealed, and then we may feel lost again for some time. And that's how the journey goes. That's how the journey has been going for me through the years. A lot of time of feeling a bit lost and having to pray, having to ask, okay, what is it? What is my next step? And always there was a next step coming. Always there was an answer coming. So that's why I was always encouraged to keep going, hang in there. And I found A Course in Miracles so helpful because it is a fast way for us who are called to it. It's a fast way to heal. It can be very fast if we want to. We decide ourselves. And why it is so fast is because it's so clarifying. It doesn't hide anything. Jesus reveals what our path is, what the answer is, which is always forgiveness. He doesn't say do this or do that or don't do that. He says forgive and you will be happy. And that's the path. And forgive your brother, forgive your sister. That's the constant message. It's the constant message. And
why it is fast is because when we do that, we become free. Other pathways don't focus so much on forgiveness. And it may take longer to heal and wake up. Så berätta mer om hur du praktiserar förlåtelsen. Hur gör du, helt enkelt? Yeah, first it's about noticing how you're feeling, noticing your feelings and your thoughts and your beliefs. Really become aware. That's key, because we can wander around in this world thinking we are right about our perception, but we are wrong. We're completely wrong about our perception. And we perceive based on our beliefs. So what we perceive is a very helpful starting point. Look at what you perceive and look at how that makes you feel. And then you can be in touch with your belief. There is always a belief underneath. And when you come that far, you can start to forgive. You can look at this stuff in your mind. And usually there is a body, there is another body involved. There's a person or an event, past or present, or several people, or, you know, and it can be whether you're involved in it or not. It can be something others are doing. It can be over there. They seem to believe this and that. And you don't have to get into what other people believe unless it hits you, unless something is hurting in you. Then that is a sign. Let's look at this. So yeah, so that's how I do it. And the way I work also, or encourage others, is to do the same. And sometimes journaling can be helpful. Like just write down all the thoughts. Just write and write and write and write. That has been very helpful for me. And I've seen that can be a helpful way to get in touch with beliefs and to start to release them. And if that, you know, everyone doesn't like journaling, then prayer, just being with it, taking a walk, saying to the Holy Spirit, I really want to look at this with you. I really want to invite you to look at this, because if I'm not happy, there is something here I need to look at. And so that's how I work with it. So if there is any trigger, any upset or anything coming up, yeah, I just immediately pray. And the way I experience it now is it goes so fast. It releases so quickly that I even forget that I had something. So this inner work pays off. There is great rewards in experience when we do it. Beautiful. Så jag tänker att vi ska öppna upp snart för frågor, men innan så är jag jättenyfiken på, ni har ett retreatcenter där uppe i bergen ovanför Malaga, och du tar emot, ni har retreats där, och du åker också ut och gör retreats. Jag ska hälsa från Julie förresten i Vancouver. Ja. Där och hålla en retreat. Ja. Men berätta lite mer om hur jobbar du, ni, med förlåtelsen, med uppvaknandet? Yeah, it's very practical. Like you say, we do hold retreats and gatherings. We go wherever we're invited. I have held retreats in Sweden, Norway, Denmark, Ireland. Many, I can't even start. I mean, it's meaningless to say all the countries, but yeah, we do. But we just tune into Holy Spirit. We ask, what would you have us do? And then we do that. And all retreats look different. They look similar in form. We come together with a group, and the group is picked by the Holy Spirit. Like, people are guided to come in, and it's amazing to watch how the themes in the retreats come in so suitable. Like, it can be like several people go through the same kind of stuff. And
and all the retreats have had different themes like that. So it's as if Spirit is just picking the people who are meant to be there, and then for the quickest healing. So yeah, we just really live on trust. We're still looking to see how this house, this property, this retreat center is going to be, if it is this place or if it's going to be another place. We are in the middle of a process with this. So yeah, I don't know if this answers your question, if it's something else. Absolut. Så låt oss öppna upp, och vill du ställa en fråga så kan du göra som Pia, använda den digitala handen som är längst ner i Zoom-fönstret. Och hittar du den inte så vifta med handen framför din kamera, så scrollar jag igenom så alla kommer att få prata med Jenny. Då ska jag göra så här, då ska vi se. Varsågod Pia. Tack. Ja, jag hade mycket på. Jag har precis på morgonen nu lyssnat på han Keith Kava, whatever the last name is. Och superbra alltså. Och en tanke som slog mig då, det kommer från kapitel 27 i kursen. Drömmaren av drömmen och drömmens hjälte. Där beskrivs det ju då att vi har att det finns någonting i vårt medvetande nedtryckt som gör att vi är den här drömmaren, den här skuggan. Och det är det här, vad ska man säga, det här som vi har tryckt ner, som vi håller fast så hårt, som gör det oerhört svårt att släppa. Och det är där som, på något sätt så är det ju som den här Pandora-asken. Som vi, alltså där har vi gömt ner det. Vad kommer det sig? Är det från tidigare liv eller vad tror du? Nej, det är från separationen från Gud. I det här livet? Den här separationen från Gud är bortom liv. Det är innan liven. Innan det här livet, innan alla andra liv. Någonting skedde. Så här är det att sinnet är vaket. Sinnet är med Gud. The Christ mind is whole. Men någonstans så har det hänt någonting. In the mind of God, where all is one, there crept a tiny mad idea at which the Son of God remembered not to laugh. And in the forgetting, in the forgetting the joy and the oneness, this tiny mad idea became real, seemed to become real. It's still not real, but it seemed to become real. And that's why you call yourself Pia. That's why you are thinking you are this person. And this is the only thing that's down there. But this projected onto events, past lives or this life. Sometimes we have memories of past lives even. And some people don't believe in past lives, and that's okay. We don't. It's not really about that. It's about finding the pain and releasing it, no matter where we find it, you know. And ett steg på vägen är att hitta det som inte är förlåtet i ditt liv. Och det kan vara händelser i ditt liv som kan leda dig in till förlåtelsen av separationen från Gud. För alla de andra händelserna har bara projicerats ut baserat på den här separationen från Gud. Den är i kärnan och den hände inte på tidslinjen. Det är därför som den hände i sinnet. Den separationen
Och Jesus säger faktiskt att den sker hela tiden. Varje stund när du inte har valt sanningen. Mm. Det är därför vi vill become so aware, so conscious about what's going on in the mind. We want to see our thoughts. Jesus säger om och om igen i kursen, titta på dina tankar. Watch your mind, watch your thoughts. And that's the step in to become aware of the separation. I have been with people who felt so sad when they got in touch with the separation and ashamed. Some people, one man who came to community, he cried for like 3 days. He said, I feel so bad and guilty that I separated from God. And we're not often in touch with that guilt, but that's in there. And that guilt made this world. So it's very important for us, for our joy to get in touch with that. Spännande, och jag känner det att långfredagen här ska bli kapitel 27 och läsa igenom faktiskt. Det känns som det är passande för det. Och är det före detta Deva i Spanien som är kursgården? Yeah. Där har jag varit på min yogalärarutbildning med Nice. Thomas Frankell. Ah, Vad kul, det är jättevackert där. yeah. Och underbara mangos, Yes. kommer jag ihåg. Delicious. Yeah. Tack så mycket och trevlig påsk. Tack Pia, detsamma. Tusen tack Pia. Då är nästa Antea. Varsågod. Hej. Hej. Hej Jenny. Tack för, jag tänkte vad är det för känsla jag får från där jag sitter, och du sa du inte att du lever i tillit? Det var liksom, jag känner så otroligt tillit från dig, så jag känner mig så mycket mjukare och lugnare. Så tack för det du skickar. Det jag sitter med är, jag tyckte om den här liknelsen med att vi är ute i havet. Och det jag ser att jag gör hela tiden är att bara sträcka ut handen efter land. Ge mig någonting i formen som gör att jag inte tappar bort mig. Så det, om du kan prata lite om det när man är i den fasen. Ja, ja. Ja, det är så mycket rädsla för uppvaknande. Och det är helt, it doesn't make sense. Den rädslan är meningslös. Men for some reason it's there and we want to distract. So what you're saying is this: I reach out for form all the time. I reach out to hold on to something solid, something that I believe in, even though it is not solid. And what I feel is allow yourself to go in to your feelings or go within, especially when the mind comes in and says, reach for that, grasp for this. You must hold on to that. Give yourself a little space, say, no, maybe later, but now I want to look at my mind for a bit. I think that's because the forgiveness is needed where it's needed. Like this is a practical path, and we need to work with the stuff that is difficult. So, yeah, and allow the answers. There are mighty companions. There are answers. You can when you go within, you can ask Spirit, okay, what is the answer? If it's not this grasping, what is it instead? Tack, det var väldigt bekräftande. Och sen så undrar jag också om du kan prata, för du sa att
Du ser fortfarande ego, rädslan kommer. Kan du prata mer om hur formen har ändrats? Är den, jag föreställer mig, är den som, du sa att den är kortare, men är den tydligare, är den starkare eller är den svagare? Hur ser det ut i sinnet när det kommer, upplevelsen? Det är svagare. Det är mycket svagare, much weaker. More illusory or strange, looser somehow. Yeah. Yeah, I mean, a few years ago, I went through having suppressed memories come up through my dreams, and I thought I would die at times. It was very strong, and that's when I had those doubts and migraines and more. But it also loosened through going through that, through allowing that to be seen. These things. Tack. Min fråga. Tack, Pantea. Vem fler har frågor? Ska se om jag ser någon hand. Det kanske är ett tema som du vill lyfta. Kanske någonting. Marie har någonting. Då ska jag framhäva dig. Så, varsågod Marie. Ja, hej. Hej. Det jag fastnar för så jag tycker är spännande och det som händer nyligen skulle jag vilja säga, det är den här förståelsen om att det faktiskt handlar om min relation med Gud. Det har inte med formen att göra, utan det är min relation med Gud. Och just nu det är skam som kommer upp. Och att jag skäms över att jag har valt och fortfarande väljer egot istället för heligande. Och samtidigt så kan jag känna att jag är tacksam för det, för nu är det någonting som håller på att hända. Men den här skammen, alltså det är bara... Ja, jag skäms så för att jag väljer den. Eller, jag kan inte riktigt... Om du bara vill sätta lite mer ord på just själva den biten i uppvaknandet. För metaforen, bilden jag har, det är ungefär som, jag känner mig som en liten flicka som står och petar sig i näsan. Och så skäms jag för att de vuxna tittar på mig. Men så tar jag den här klumpen och sväljer den. Och där kommer skulden. Jag har till och med svalt lögnen liksom. Så om du bara vill prata lite mer om det bara liksom. Tack. Yeah. What comes to me is you're so loved. Du är ju så älskad av Gud, av helheten, av sanningen. Och den kärleken kommer att tvätta bort den här skulden, den här skammen, den här litenheten och den här känslan som kom för att vi valde fel. För att vi väljer fel. What you're describing. But you're so, so loved. You are so, so loved. And that's it, that just to allow that to come in and wash this shame and this guilt.
And yes, it is a good thing that you're in touch with it. You are a step closer when you're in touch with this shame. And just, I think I would just recommend that you kind of sit with it. You, if you can, if you want to, just sit with it for a bit when it comes up to awareness, instead of rushing into doing something. Yeah, thank you. And what makes me happy it's that it has nothing to do with the form. It's my relationship with God. So it's really like, wow. Mm-hmm. It's all about Mm-hmm. me and God. So some yeah, it's like, wow. Yeah, that's what I say. When you realize that, there's you get some fast steps. You're on the fast track when you realize it's about your relationship with God. You will receive some inspirations, and you can follow them, and but yeah, it's not about the world of form. You don't owe this world of form anything other than your own acceptance of the awakening, your own acceptance of God. You owe the world that. You owe the world to see it truly. But we don't fix that by being stuck in the form, or being with the form in a certain way. We fix that only by saying yes to our relationship with God and follow that. Thank you. Thank you, Marie. Nice to meet you. Igualmente. Tack, Marie. Då är det Pia som har en fråga till. Jag har en fundering, för att det här med skammen har kommit upp till mig också. Och jag bad om det och få ledning, och då fick jag faktiskt ledning att jag skulle göra den här boken då, En klagofri värld. Så att just det här att sluta döma, skvallra och tro på de här historierna som vi hittar på. Så att jag har skapat med hjälp av Annas hemsida och med nätverkets hemsida. Så nu är vi en grupp på 15, tror jag, som har en gnällfasta. Och för min del så är det dag 4 egentligen, men jag är fortfarande på dag 1. Jag åker dit stup i kvarten, men samtidigt så är det roligt. Och framförallt att se vad sinnet håller på med. Ja. Så att, ja. Vad fint. Ja. Yeah. And it is the self-hatred that is underneath. Yeah. We complain and make others wrong, but we made ourselves wrong first. And so come in touch with the self-love, to release the self-hatred. That's really it. And to stop complaining. It's beautiful. Yeah. Thank you. Thanks. I want to show you my favorite painting. Can you see it? Yeah. My body is my pajamas. I use them when I'm sleeping. And you can see that she is dancing. Yeah. Yeah. She's waking up. Yeah. Thanks. Tack, Pia. Då ska vi se om det är någon fler som har en fråga eller ett tema som du skulle vilja höra Jenny prata mer om. Det är Marie som har ett till. Varsågod, Marie. Jag vet inte om det är Margaret eller om hon bara gjorde någonting annat. Jag vet inte. Yeah. So, okay. So I talked then. Thank you. What I was thinking is, ser du att som
till exempel som jag nu då, jag ser att det handlar om min relation med Gud och så är det här skammen, mycket skam. Är det liksom, är det en process att det är en del på stegen och sen så kommer nästa, eller är det istället att där, jaha, nu är det den delen. Och sen så kommer någonting annat, men den ligger här. Så det är liksom inte, det är inte på det viset, utan det är, ja, nu händer detta här. Nu jobbas det med det och sen så kanske det jobbas med det. Sen kanske kommer tillbaka igen till skammen igen. Eller är, ja. Yeah, you may come back to it because there may be more layers. The way I see it, because we often see the journey, we think it's on the timeline. We think we're going to be healed and enlightened in the future, you know, but we're really on a journey that is inward. So I see it as we're going through the layers, deeper and deeper. That's how I see it. And so, yeah, you are in a layer, and it has to do with facing the shame right now. And so, yeah, it's hard just to show it in form, but if anything, I would say it's inward and you're coming across the layers one after another. Is there a kind of a mall? You know, then there is the shame, and then there is this, and then this layer. Not really, because everyone has a different kind of a little bit of different journey. You know, the curriculum is individualized, Jesus says, and so it depends. You know, someone may face the shame early on in the journey. Someone may face the shame later on in the journey. But yeah, it's going to be faced because it's there. Another layer is the rage, the anger, the ego's anger at God. And that's another type of thing that it gets projected and not really seen. But that, yeah, that is comes a point too, and someone goes through a lot of anger, which is good. It's the ego's anger at God coming up to be released. But we need to go through it and not project it. Thank you. Tack Marie. Ska vi se, men fler var det? Du såg någon, Jenny? Jag trodde jag såg någon Margaret, men jag tror inte. Ska vi se. Nej, hon var inte hon. Det är någon som viftar. Så vifta igen om det är någon som inte var sedd. Så, Jenny, har du någonting som du känner att du vill avsluta med? Well, yeah, maybe. I mean, I'm thinking of the last useless journey, you know, the last useless journey to the cross. And I'm thinking of also lesson 135, where if I defend myself, I'm attacked. Jesus has a line there. Where he says, it is now Easter time in your salvation, and you rise again from what was seeming death and hopelessness. Now is the light and hope reborn in you, for now you come without defense to learn the part of you within the plan of God. So I feel to give us that now as we finish, to come without defense unto our God, unto ourselves, and to allow the defense to be lifted. The defense can be a sense of being in control, or
some tightness inside. And we can allow that to be released. And that is to release the last useless journey. We're here to celebrate the resurrection. We're here to realize really who we are, that we are healed and that we are at home in God. And it has been delightful to be with all of you today. Thank you for coming. Thank you for setting this up. Tusen tack Jenny, underbart att ha dig här. Och jag delar den här videon runt om i sociala medier med donationslänk och alltihop. Yeah, beautiful, beautiful, beautiful. Yeah, if anyone wants to donate, thanks, and thanks for being you. Tusen tack. Glad påsk allihopa. Glad påsk. Tack alla.